Hej Ulrika! Hej! Hej på er, Jörgen och Jessica. Jag heter Putte, jag ringer från Påsklotteriet. Hej! Nu kommer det lite extra pengar in på kontot då. Vad tänker ni att ni ska göra för sådana pengar? Det har gått och funderat hela helgen nu. Ja. Ja, liksom, vad kan det vara? Men då blir det liksom, ja, men kan vi sätta in något på semesterkontot? Det är ju nice. Eller hjälpa barnen, är ju nice. Men lakris är ju gott också. Jo, men det hade ju varit väldigt betydelsefullt för mig. Jag bor här med mina två barn varannan vecka och vi skulle underlätta vårt liv rätt mycket och kanske få en liten extra tillskott. Ja, så sista frågan då. Har ni gemensam ekonomi? Sådär. Ja. Okej då. Ja, i det här fallet så spelar det egentligen inte så stor roll, för ni vinner precis lika mycket. Ni har varsin lott. Och ni vinner vardera 71 429 kronor. Grattis! Så idag så vinner du totalt på dina lotter 214 287 kronor. Är det sant? Tack så hjärtligt. Drygt 142 000 kronor vinner ni tillsammans. Ja, men då kan det bli av allt. Ja, verkligen. Sjukt mycket lakris. Ja, sjukt mycket lakris. Det är det bästa. Hur ska du fira det här? Jag går runt på lite små rosa mål under dagen här. Sen så ska jag väl fira lite ikväll kanske med barnen och min särbo. Hur tror du att de kommer reagera? De kommer nog bli jätteglada. För mammas skull tänkte jag säga. För våran skull. Men Jörgen lovar han skulle bada då? Nej, det är lite tidigt än. Men vänta lite nu. Har du lovat det, Jörgen? Nej, jag har inte lovat det. Nej, okej. Du Ulrika, stort grattis till vinsten. Tack så mycket, tack. Ha det så kul med pengarna och tack för att ni är med på Slotteriet. Tack så mycket. Ja, kul att prata med er, ha det bra. Många kommer vinna även i år då vinster för 1,4 miljarder ska lottas ut. Ta chansen på postkodlotteriet.se.